Då finns det de som säger, vi har ju råd att låta borgarna pröva. Det utmärkande från de som säger så och skriver så är just att de har råd. De rika har råd till nästan vad som helst. Och de rika lever i överflöd även i massarbetslöshetens länder. Nej, imorgon ska jag tala på beklädnadsarbetarna. Så säger jag, de har inte råd. Vad har de borgerliga att erbjuda beklädnadsarbetarna, skoarbetarna, sömmerskorna, textilarbeterskorna? Anställningstrygghet? Nej. De säger nej till beklädnadsarbetarnas krav på ett skydd för omställningar under trycket av importen. De förhånar statliga insatser i branschen. Medbestämmande? Inte. De flesta beklädnadsarbetare finns i småföretag och där ska facket hållas kort, säger de borgerliga. Skattesänkningar? Inte. Beklädnadsarbetarna är lågavlönade och därför räknas ju inte deras behov när centern har 500 miljoner extra att spendera. Billigare bostäder? Ja, titta på Moderaternas bostadsprogram. Familjepolitik, en sömmerskas krav på daghem och tid för samvaro med sitt barn utan inkomstbortfall är inte ett krav som skulle stå särskilt högt i en borgerlig regering. Företagshälsovård, femte semestervecka. De finns de som skulle ha råd med en borgerlig regering, men beklädnadsarbetarna hör inte dit. Inte metallarbetarna, inte de stora grupperna av arbetare och tjänstemän. De har inte råd med en regering som går på tvärs med löntagarintressena. Och inte heller pensionärerna. Till den tävlan i skattesänkningslöften och löften om högre utgifter som flödar är ett direkt hot mot pensionärerna. Vi har land efter land sett hur det är pensionärerna som drabbats när ekonomin kommit i gungning. Och framförallt, landet har inte råd med det. De borgerliga har ju länge varit väldigt övermodiga och segervissa i den här valrörelsen. Det har varit många gånger förut. Jag minns 68. Då var det borgerliga övermodet större än någonsin. Och då kom jag hit till Göteborg för debatt med den tidens statsministerkandidat Sven Wedén. Och dit kom folket från varven, från SKF och från Volvo. Och dit kom folket från Hisingen och från bostadsområdena runt om Göteborg. Och vi såg varandra i ögonen och vi tryckte varandras händer och vi sa, vi tar det, vi ska segra. Socialdemokratin är bärare av idéer om gemenskap och rättfärdighet. Vi sliter hårt med vardagsfrågor, men någonstans finns drömmarna kvar. Om en framtid där arbetare och tjänstemän får mer att säga till om. Där vi kan åldras i värdighet, där barnen och familjerna har trygghet. Där vi kan gemensamt ta ansvar för landets skönhet. Vår kamp är en kamp för människornas frigörelse och den vill vi fortsätta efter den 19 september. Rösta inte bort tryggheten. Tillsammans kan vi göra ett bra land bättre. Och allra sist, tänk om denna gamla fina arbetarstad Göteborg kunde få det arbetarstyre den verkligen förtjänar. Björn Fälldin, avslutningsanförande.